Hey, Alohi Sam, tillbaka med mukbang, sushi nummer två. Jag hoppas i alla fall att ni är nöjda med den första delen. Och nu är det så här att nu ska vi äta lite sushi. Så att då ska jag säga, här är avokado, gjorde jag. De här som ligger här, det är med lax. Paprika, gurka, gurka precis. Ska du ha? Här så är det, vad heter det, med grönsaker bara, de här rullarna. Och sen är det tonfisk och avokado. Så nu ska jag prova lite här. Och här har jag wasabi. Ta lite wasabi. Vi tar en grönsak. Så. Och sen... så tar jag den, det här är den här kanten som inte varit så där jätte, som håller på att rasa isär. Ta lite. Ungefär älskar jag. Ingenting blir som jag vill idag. Nej, alltså jag orkar inte. Jag får... Ta en grönsak till. Med wasabi. Doppa i soja. Många som kommer störa sig på att jag äter med händerna, men det skiter jag i. Doppa. Jag gör så på restaurang också. Och det var länge sedan. Och chili mayo som vi gjorde själv. Alltså ibland får jag kramp när jag håller de här, även om jag håller löst. Men idag tar vi lite wasabi. Kolla. Sjögrässallad. Ingefära. Det var gott kan jag säga. Eller ska jag sushi? Och så tar vi lite wasabi. Ta på avokadon. Nej, så där kan jag inte hålla, för då får jag inte in den i munnen. Då kommer jag liksom svänga runt hela. Det här var ju superbra. Oj, jäklar. Supergott! Det var det faktiskt. Jag vet inte varför. Jag är inte bäst på det här, men jag kan det lite, kanske. Jag tror jag gjorde wasabin lite tjock. Inte alla som tycker om den här gröna. Vad heter det? Sjögrässallad. Det är jag. Köper man är färdig. Då får man det med någon slags krabbräv. Eller något.
Och sen har vi gjort chili majon. Jag ska prova den. Jag tror att ni har bett om att jag ska göra hemmagjord sushi också. Här för mig. Så jag tänkte jag ska göra det nu. Nu ska jag göra så här. Jag tar en grönsak. Så kommer jag faktiskt ta, för jag fick några laxbitar kvar. Men jag kan inte. Alltså vad är det med mig och hållandet idag? Jag vet inte vad det är med mig. Jag gör så här. Lägger jag en laxbit på där. Wasabin upp i min näsa. Oh god. Det bara rinner i ögonen när det gör det. Wow. Det blir bara rinner i ögonen när jag går upp i mina bihålor. Så. Jag ska nog ta en laxbit in. Det var gott. Alltså, jag tänkte bara, fan, är det någon som står och pissar bakom min rygg? Det är Christian som vattnar en blomma. Jag bara. Så ja, såklart. Vad irriterande när det sjögräset hamnar mellan tänderna. Och inte släppa greppet liksom. Känns som det slingar sig som mask i halsen på en. När de inte vill gå ner. Så. Oj, den här håller på att rasa så här. Ingefära som jag älskar. Som här. Och jag tycker att också sushi är ganska mäktigt. Man blir mätt ganska fort. Så man äter ju mycket ris liksom. Och nu är det så här att jag har lovat min dotter att hon ska få sushi. Jag kommer ta en sån här.
lägga ner lite sushi till henne. Så kommer Christian och kör och lämnar den till dem. Två, fyra, sex, sju, åtta, nio. Men tio rullar blir väl bra. Så kan vi lägga ner en sån avokado och sån. Det där blir väl bra, eller hur? Så det blir 10, 11, 12 bitar. Jag tänkte, för då får hon ju lite i alla fall. Och så ska jag lägga här. Och så lägger de här här. Så lägger vi avokadorna här. Nu har jag ätit några. Jag har lagt några i en burk till min dotter. Åh, se. Kolla. Jag fick allt plats på en. Men den där avokadon hade ju gått av. Så jag la två bitar där. Men jag vet inte, den vill inte vara kvar. Det spelar ingen roll, man lägger den på här för att... I alla fall, det här blev kvar. För nu ska ni veta, jag blev jag mätt. Jag blev mätt. Blev jag. Och vad heter det? Jag hoppas i alla fall att ni blev nöjda med... det jag har gjort, för att ni liksom, jag vänta, jag har lite morötter och eller gurka och paprika kvar här också. Så det blir ju skitbra. Men ja, jag hoppas att ni blir nöjda. Det kanske inte blev så lång den här videon, men i alla fall. Jag hoppas att ni kommer att bli glada för det så långt det har gått i alla fall. Men hur som helst, fortsätt tummen upp, prenumerera, tryck på aviseringsklockan så ni ser när ny video kommer. Fortsätt, vad heter det, skicka hälsningar och gratulationer och säg bra saker och de dåliga struntar vi i. Men i alla fall, jag hoppas i alla fall att ni blir nöjda med det som var här. Jag vet inte, ni ser inte så. Inte varje dag man egen sushi hemma. Men i alla fall, hur många av er tycker om sushi? Och vilken sorts sushi? Jag tycker om de flesta. Men det finns ju några här som är lite petiga. Oj, jäklar. Petiga med vad de stoppar i. Men jaha, ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video. Älskar er. Puss hej!